Bra Linus! Och så Pontus. Pontus du. Oj. Oj! Är du med nu när Linus servar till dig? En gång till. Bra Linus. Oj! Oj! Vilken serv! Är du med nu Linus? Är du med? Nej, den var inte dålig. Oj. Titta, du slår han. Är du med? Är du med? Är du med? Bra Linus. Ah! Såg du pappa? Ja, jag såg. Gjorde du det? Ska du vinka till kameran? Bra Linus. Ja! En gång till då. Var det en dålig serv? Vilken dålig. Får göra en bättre serv nu Det var då. inte dålig, Linus. Bra! Det var bra serv. Nej, det var inte. Var det dålig? Det var inte dålig. Du gör en bra. In i köket innan du servar. Är du med nu Linus? Det är dålig. Ja, nu servar du. Serva. Oj! Bra Linus. Lite snett. Ja, lite snett, men det gör inte. Alltså, In i köket. Bra Linus.